Hejsan allesammans och välkomna till Online Puldaria del 8. Ja, i det avsnittet framförallt så hör jag nu hur bra mickljud det är. Jag har fixat med micken nu så att den är både högre, jag fixar att den är bättre, jag fixar så att den är, allt är bra med den. Alltså ni hör att ljudet är perfekt. Så att i det avsnittet har jag tänkt att vi ska faktiskt göra en grej, för att staten fick en liten present igår av Mara Blunts. Ska visa vad det är. Bada bam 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 bam. En fyr. Alltså han har varit och dödat Wither-skelett då. Och han har en egen fyr. Och han fixade en fyr till servern. Så att det vi ska göra avsnittet är att vi ska hugga järn som satan. Vi kommer säkert inte kunna hugga allt järn på en gång. Men i alla fall vi kan ju börja lite för att vara med. Lite om Minas. Vi körde ett Minas-snitt hade tänkt. Vi kan bara tömma oss här i någon låda. Den här gamla. Ja, min mitt fiskespå också. Det ska man hämta lite morot också eller någonting att äta på vägen. Så ska vi se till att mina lite gott i gott gott. Just det, jag måste visa en grej. Ja, det här fixade jag på min förra livestream. Eller inte allt, mycket off-cam också. Men kolla nu vad snyggt det är nere. Wow. Kolla, här har vi en hönsbrännare. Här har vi en hönsbrännare. Där har vi en fiskefarm här som jag fiskat hela natten. Sen här har vi mina automatiska ugnar som smälter grejer här. Sen här har vi min automatiska lilla fan som fungerar på det här sättet. Så här. Kan man stå där ett år om man vill. Men nu har vi morötter i alla fall. Det borde räcka en liten stund. Det ligger en tråd där. Sen här nere är det stora. Här har jag får i varenda kulör i hela spelet. Det är 16 kulörer i Minecraft. Och här har vi allihopa i får. Så att det är riktigt nice. Vi har alla färger då. Och Nades klipp. Nej, men ja, det här tog extremt lång tid att göra. Det tog mig en hel dag i princip att fixa det här. Så att, ja, resultatet blev jag riktigt nöjd med. Men ja, det tog sin lilla tid helt enkelt. Men vi ska mina nu. Det är natt så jag tänker att vi sover. Så vi kan ta oss till en grotta ganska säkert. Utan att behöva dö. Vi får se. Det låter som att det är ett skelett här uppe. Vi kan ta han. Japp, här står du. Och det är jävligt mörkt i mitt sovrum faktiskt. Men det sägs att man kan sova i mörker. Liksom. Ja, jag har också försökt göra en vad heter det? En sån här balkong. Men ja, den ser ut som den. Jag liksom... Och ja, vi är ju level 57 också. Och det är ju på grund av att jag har fiskefarmat såklart. Hela natten. Två nätter i rad utan att ha dött. Så dör jag nu så skulle det varit lite jobbigt. Men då står jag bara avkorna natten också. Förra natten så var jag level 0. Men sen när jag kom in igen. Eller jag startade skärmen och sånt. Så var jag ju level 45. Så det är en riktigt effektiv XP-farm också det här med fiskefarm. Visst, det tar tid. Det är ingenting. Man kan inte upp level 30 på en 5 minuter. Utan det tar en natt liksom. Men liksom varannan natt när man sover tar inte så lång tid heller. Jag kommer sänka ljud lite. Eller kan ni kommentera det? Vill ni att jag ska ha högt Minecraft-ljud? Alltså det här är jättekonstig undersökning. Men ja, ska jag ha högre Minecraft-ljud som det här? Lite så här så att ni hör vad som händer. Så lite så här. Eller ska jag ha lägre? I den här videon kör jag lite högre. Men ni får gärna kommentera det. För jag har alltid funderat på det. För mig spelar det ingen roll. Men jag vill gärna höra er synpunkt. Tycker ni det är jobbigt när det är så här högt? Skriv gärna i kommentarerna. Fan konstig undersökning men i alla fall. Nej, men nu ska vi hitta en grotta. Hej. Nu är vi snart borta vid Trixis. Jag vet inte vad vi har visat hans hus. Har vi det? Vi gör i alla fall. Jag har inte varit där borta och hängt så mycket. Men så här ser det ut hos Trixis. Han har också en fiskefarm. Nu fick jag lite hicka. Hoppas inte den är långvarig. Här har vi, han har en åsna. Och här, korall. Men det har han nog satt dit själv. Här har han sin hund. Har han något namn? Nisse. Ja, det är Nisse som är på det ändeväntet ju. Sen här har vi Trixis hus. Det är jättelitet. Men så jävla... Alltså, han har allt han behöver. Fast det är så liten yta liksom. Så att jag tycker det är riktigt coolt faktiskt. Att han har fått till. Här har han sin armor och sitt svärd också. Det är så att säga. När man går in här så måste man bli avhuggen på mitten. För att komma in och han har sitt svärd här. Så här har han sin...
Ja, ja, vad har du gjort? Vad heter du? Du har inget namn, men du har förstört hans fiske för han är griefing. Jag ska banna dig. Oj, aj. Nej, men han har nog flyttat den någonstans. Han har typ en sån table. Det känns som att han har på att flytta eller något, jag vet inte. Eller, ja, skit i. Han bor där i alla fall, eller bodde. Men vi ska hitta en grotta, gärna inte så nära span. För att här har ju folk som minat diamanter så att, eller, i och för sig det är iron vi ska ha. Diamanter kan vi också mina, men det känns som att iron är mycket snabbare att hitta liksom. Kan inte dra ut på det här för mycket också. Och det här avsnittet kan komma lite längre än normalt. Kanske typ så här 20 minuters avsnitt. Men ja, jag vet inte riktigt än. Alltså jag vet aldrig hur långa visorna kommer vara. Det kan bli allt från 10 minuter till 30 minuter. Men 30 minuter är det inte ofta jag gör. Det var jävligt länge som jag gjorde 30 minuters video. Alltså jag har inspelat. Lives blir alltid långa, men jag menar liksom inspelade videos. Här har vi Pigelinus. Pigelin. Jag kan fan bara kalla grisar för pigeliner. Varför det? Men i Björskoga så känns det inte som att det är så vanligt att det kommer mines. Alltså den här hålen, vet. Ja, nej, ja, det var inget. Som gjorde det. Kolla här igen. Oh, hej. Kol kan vi också hugga. Ja, nu hör jag en sån med mig. Och det bästa med järn är att man kan mina på nästan vilken nivå som helst. Alltså det finns ju inte sån här. Ja just det, nu ser ju inte ni. Ja, det finns ju vissa av er här. Alltså nu har jag ganska hög ljusstyrka på min skärm. Men det är ju helt annorlunda än vad ni kanske har. Så ni kan inte se vad det här är jag håller på med. Ni kanske sitter i motljus med telefonen ute i en solstol. Så att jag tänker att jag går upp här och fixar lite trä åt er som har lite problem att se i mörker. Här har vi järn också, kolla. Och jag frågade Mara Bluns hur mycket iron man behövde. Oj, jäklar vad högt det blev. jag tror han sa 164 block. Sa han så? Eller var det iron ingots? Nej, 164 block tror jag. Och det räknade jag typ till två stackar. Eller, jag minns inte. Vad gjorde jag nu? Vad gjorde jag nu? Sex stycken såna här! Är jag dum? Håll för öronen nu så hugger vi till. Ah. Ja, så kan man också göra. Alltså jag vet inte vad jag håller på med liksom. Jag vill lite fackla här. Sådär. Och jag har ju Optifine så jag börjar bara hålla i den. Så lyser det upp. Och det är många som frågat mig. Men hur blir det så? Det gör det med dynamiskt ljus. Är det av så händer ingenting. Är det på snabbt så här hackar det blir ljusare. Men har ni det på snyggt så blir det så här smooth. Som jag vill ha det liksom. Men vad har vi som min? Jag hör dig. Jag känner doften av han. Och kolla. Nu ska vi. Och du har sån armor som vill jag ha. Nej. Här har vi igen. Man glömmer nästan vad det man letar efter när man ska döda en massa mobs också. Men snälla. Jag känner personen att det är lite högt. Det är för mina egna öron. Vi tar det till 7. Här har vi kol. En zombie. Och tack! Vi får se vilken level vi är på. Nu är vi ner på diamantnivån. Vad händer med järn? Vad lägger ni järnet här så vi ser vad 21 nu. Det är så ni fattar inte hur långt det där kommer ta att skaffa järnet. Det är därför jag hugger kol också, för det kommer ju behövas verkligen. Också kol. Oh, nej, där upp. Ah, vi nådde inte. Jag orkar inte klättra upp där. Där uppe har vi guld. Ah! Alltså det här svärdet suger. Ni ser, jag har allt på det, men creepers vill ju fan inte dö. Så jag känner mig dissad. Ah. Här bygger vi över. Redstone behöver jag. Jag älskar redstone, det vet ni. Men det är bara för att jag gillar redstone. Alltså bygger man redstone. Och det är så jäkla jobbigt när man bygger med redstone och redstonen är slut. Man bara står där. Oh! Ska vi se här så att vi kommer till zombien med.
Händer med redstone. Okej, okay, ett till överhav. Där måste vara på level... Jag puttar fan ut i mig nu då. Ah! Oh, wow, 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 wow. Där var ju lite... Och sen allt järn. En, två, tre, fyra jäkla järnbollar. Det är ju extremt nice. Järn. Red zone. Nu har jag ännu mer zombies. Jag tror de var här borta. Jag ska kolla. Hmm. Hur Mojang har spelat in zombie-ljuden. Det är många ljud som man undrar om de har spelat in. Samtidigt, hur har de gjort ljuden om att ta upp blocken då? Har de spelat in en fisk som suttar på någonting eller vad har de gjort? Du var prepared. Nu måste jag tömma mig lite här. Jag har lava, ska vi tömma oss lava? På lite skräp. De är ju skitdåliga. Pilar behöver inte sånt här eller. Men måste alla som... Det är bara för att vara på svårighetsgraden svår. Som, jag vill inte ha den armen för 5 år. Jag bör äta lite så vi kan överleva. Och jag vet inte, jag tror inte min armor är sådär så att den klarar sig. Eller jag tror jag har eldskydd på typ byxorna, va? Ja, precis. Den här armoren tog också en hel del tid att ta eller få. Men det är ju med fiskefarmen. Så att det har spelat marknad att skaffa fiskefarm för guds skull. Det är riktigt nice för då kan få bra armor och grej. Järn var det ja. Jag glömmer alltid vad jag ska mina. Jag letar till diamant hela tiden. Var det någon järn i den här grottan? Åh jävlar vad mycket. Den här var ju riktigt fet den här grottan alltså. Här har vi, där tar vi en thumb, tycker jag. Så. Vi kan se. Ja, vad fan är allt igen? Här är jag med. Oj, jag hör ett skelett. Jag har inget mer där. Vi har en stack av 14, alltså det här kommer ta tid. Mer redstone. Men alltså varför hugger jag sånt jag inte behöver? Får jag aldrig plats med järn vid inventory? Nej, det vill jag inte hugga heller. Där var iron också. Ja, alltså det kommer vara jättesvårt om jag kollar tillbaka på den här videon sen. För att jag kommer ju kolla på alla järnbitar jag missat. Nu hör jag en enderman. Det borde vara vatten jag är lite nära här, ja. Vart är endermanen? Aha. Där har vi han, ja. Iron. Där var jag iron. Jag har lite kol. Är vi fulla nu? Nej, det är servern som laggar. Eller vad är det som laggar? Är det internetet? Nej, jag vet inte vad det var. Och så var vi här igen då. Iron. Ja, vi hittar lite igen till, sen så drar vi upp till huset och lägger det i ugnarna, sen så avslutar vi videon. Oh, skämtar man med, tackar. Vi hittar en sån här järnställe till. Kom igen nu. Ja! Så här, nu drar vi upp igen. Vi bara bygger upp och så åker inte vara mer komplicerad än så. Ja. Men jag hoppas ni tyckte att det här avsnittet var roligt i alla fall. Inte för vilka avslut riktigt nu, men... Jag behöver inte ha den längre i och för sig. Jag vet att det bara ska uppåt tills det kommer något. Kol. Oh, tack. Vårt
3, 4, 5. Jag hör vatten. Men ja, när vi har kommit lite år annars. Jag vet inte ens om det måste ha blivit över 20 minuter. Jag är inte säker. Jag har blivit prick på pricken. Nej, jag tror den kommer bli lite längre. Där var vi uppe. Här börjar jag placera dirt. Nej, det är inte än. Här börjar jag placera dirt. Så här. Han är precis för Trixis. Vi minar inte så långt. Vi minar mer runt cirklar, tror jag. Så där, nu springer vi mot huset. Way. Vem betalar de länge? Ja, men vad fan. Så. Här är bläcksälar som vi brukar kalla dem. Eller vad så jag sa? Det var något avsnitt, det var bläcksäl. Jag vet inte. Ja. Piggelin till grisar och bläcksäl till bläckfiskar. Ja. Och hej och way, och så simmar vi. Och så. Har en piggelin. Och hej på dig. Nu ser vi staden här. Åh, hej. Här har vi Marablunds lilla bisamhälle. Åh, hej. Åh, här börjar det lagga nu lite för att här har alla sina farmer och sånt ju. Inte minst jag. Man minns det bara jävla fårfarm. Åh, herregud. Ja, jag har ju också mitt lilla bisamhälle här med riktigt mycket bin. Nu är inte alla ute och fixar, men där kommer jag till. Det är ganska många. Jag har förökat dem med en massa blommor och sånt. Det är nice. Vi tar och lägger de här. Vi delar upp dem i... Ah, fan. Jag lägger lite kol där. Jag lägger på en stack till. Och sen får du lite kol. Jag delar upp dem här i två höger. Du. Och där får du. Så, tack allesammans som har kollat. Och så syns vi i just det kanske kommer live senare idag också. Vi får se. Hej då.